Äntligen är vi tillbaka med bakom kulisserna på Lotta på Liseberg. Idag kommer Thomas Di Leva uppträda, Samir och Viktor, Jill och Dog och Ava. Vi får se vilka vi får intervjua efteråt, men nu kör vi. Lotta på Liseberg, bakom kulisserna, exklusiv TV. Ja, Lotta, program 4 är färdigt. Ja. Och det var lite varmare idag än sist gång vi träffade dig. Ja, det kan man. Nej, det är inte supervarmt ännu. Jag kan faktiskt tycka att det är lite skönt att det inte är så jättevarmt. För då blir det nästan jobbigt. Jag är sån euforisk nu efter det här programmet. För nu är man liksom, vi ska ta en groupie. Wow, wow, wow. Du fick inte jättemånga, mycket, vad säger man? Fel svenska. Du fick inte en syl i vädret, om vi säger så. Nej. Fast det gillar jag, för att det är någonstans som att artisterna som kommer hit till Liseberg, de får vara som de är liksom. Och det är så bra. Jag menar, de tjötar hela tiden. Låt dem göra det då. Mm, det är bra. Vi gör ju bakom kulisserna på Lotta på Liseberg och jag undrar ju många gånger, hur gör du för att varva ner? Vad gör man efter sånt här program? Vad jag gör? Nej, jag byter om och sen så kör jag hem. Det är liksom... Är det svårare att sova när man har gjort program eller... Ja, men jag är ju inte en sån person. Jag är egentligen ganska lik den jag är på scen. Kanske lite uppskruvad. Men nej, jag har inga problem. Jag har absolut inga problem att sova. Vilket jag är väldigt glad för. Det kan jag göra i vilken ställning som helst och när som helst. Och jag måste ändå fråga. I söndag så var det Nyhetsmorgon, programledare. Hur var det? Ja, det är jätteskojigt att göra alltså, rena programledarjobb. Därför att det är väldigt mycket pluggning, om jag säger. Det är ämnen som jag normalt inte skulle intressera mig för. Och så jag fick bland annat intervjua Rolf Porseryd om Greklandskrisen. Och det hade jag liksom inte i bakfickan, den kunskapen. Så jag fick plugga och det, jag tycker det är jätteroligt. Fast det blir frågor på mitt sätt. Men skillnaden då att göra Lotta på Liseberg och vara programledare i Nyhetsmorgon, är det ungefär samma eller är det en helt annan anspänning att göra Nyhetsmorgon? Nej, det är Gud i himmelen, det går inte att jämföra. Alltså, ja, anspänningen är inte någon på något ställe. Men i Nyhetsmorgonstudion så finns det inte 10 000 personer i publiken, det är skillnaden. Och de ger så mycket, kan jag säga. Har du någon fråga till sist där? Har du någon favoritallsång? Jag tror aldrig jag frågat dig där. Någon som du tycker är lite extra bra? I många år har jag tyckt att den skrattande polisen är den bästa allsången. Fast jag vet inte vad jag tycker det, men det var så härligt. För hela refrängen skrattar man, så det gillade jag. Nej. Alltså jag tyckte Sträck ut din hand idag med Thomas Di Leva. Det var magiskt. Mm. Riktigt, riktigt bra. Då säger jag lycka till, så ses vi i nästa program. Tack så mycket. Nej, jag vet, hur kändes det här? Ja, men det kändes asbra. Det var sjukt roligt att vara här på Lotta på Liseberg. Det var nästan bättre Melodifestivalen faktiskt. För det är mindre press här. Alltså inte mindre kamer, eller det var också. Men det var mindre, det var inte lika jobbigt. Här var det bara kul liksom. Men hur är det att aldrig kunna gå ut på stan nu? När... Det är jobbigt alltså. Det måste vara jobbigt på riktigt alltså. Seriöst på riktigt. Ja, det är jobbigt. Jag kan inte gå på stan. Jag kan inte gå och köpa mat typ knappt. Det tar mig för att gå från mig och gå till 7-Eleven en dag där det är mycket folk. Alltså det tar mig typ 20 minuter, fast det borde ta en minut. Förstår du? Speciellt om det är så här, ja, om det är mycket folk som säger. Jag ska inte upphålla det, men jag tänkte i direktsändning här, kan vi ta en liten... Är det direktsändning? Nej, det är inte direktsändning, men vi ska ju filma. En liten ja, en sån här. För fan, inga problem. Shoot. Tack snälla. Kungar du, Marie. Tack. Thomas Di Leva, Lotta på Liseberg är precis slut. Hur kändes det här? Ja, det kändes fantastiskt. Det var sån otrolig värme i publiken och i hela showen. Och det var fantastiskt att få vara här ikväll. Mm. Och du framförde en fantastisk låt, Ord och inga visor. Hur kom den till? Ja, den kom till att alla följer mig i nyheterna och ibland så känns det bara att det blir för mycket med alla oroshärdar och all krig och terror och svält och miljöförstöring. Det är så mycket på en gång så det bara går runt i huvudet. Då kom den där låten och tänkte, och den kom så fort så jag bara skrev ner den liksom på ett papper och spelade in den och tänkte okej, men jag måste nog ge ut den här. Och hur ser sommaren ut för dig? Ja, det är mycket spelningar, mycket konserter och jag åker runt och gör konserter ungefär 4 gånger varje vecka. Det är fullt upp med andra ord. Jag hoppas få bada lite också. Det är kallt i vattnet. Ja, men jag gillar ändå att bada. Även om det är kallt på vatten på sommaren, kallt i vattnet, så man måste ändå bada för sommaren är så kort. Så är det. Jag måste till sist fråga dig, du har gjort så otroligt många låtar, men har du någon låt som du har gjort som ligger dig lite varmare om hjärtat än de andra?
Det är svårt att säga, men man kan säga att vi har bara varandra ligger bra till. Den har följt inom året. Ja, det är svårt att göra en konsert utan att folk kräver att jag ska spela den. Och så har det varit sedan jag skrev den. Du ska rusa iväg. Jag säger lycka till i sommar. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Allt gott. Hej. Awa, yes. Hur var det på Liseberg idag? Det var jättekul, verkligen. Jag har ju varit i studio nu de senaste 2 åren typ. Så att det här var verkligen jättekul att bara vara tillbaka. Hur känns det att komma ut och möta publiken? Det var jättekul, för de var så himla härliga. Och verkligen klappade med och du vet, sjöng med oss. Så att det var en riktigt grym publik. Så hörde jag det ryktats om att du fyllde 18 för en vecka sedan. Ja, det gjorde jag. Grattis efterskott. Tack så mycket. Hur känns det att vara 18? Det känns jättebra. Jag känner mig så här jätteklok och du vet, ny människa. Nej, men det känns faktiskt bra. Ja, livets gång. Och ny låt, jättebra låt du framförde. Vad vill du säga om den? Obviously, den här, det roliga med den är att den var en helt annan version från början. Den har legat liksom i minnet där i typ 2 år. Och den var ganska lugn i början. Så att nu blev den en jättebra version tycker jag. Och så det är jättekul att få köra den. Och vad gör Awa i sommar? Vad gör Awa i sommar? Jag reser en del. Jag bloggar ju. Så att jag bloggar lite på mina olika resor nu och sen även lite gig. Så det är jätteroligt att få kombinera det. Lite av varje, men det, ja. Det du gillar att göra? Det är det jag gillar att göra både och. Ja. Men musiken är ändå det som jag vill hålla på med i framtiden. Vad har du för mål när det gäller musiken? Va? Mitt största mål är väl att sälja ut Madison Square Garden. Då gör du det? Vad sa du? Då gör du det? Ja, precis. Och hur når man dit då? Hur når man dit? Det är mycket, ja, alltså... Mycket hårt jobb och mycket slit, alltså att vara i studion och varje dag öva och sjunga och alltså att rösten utvecklas hela tiden, för den är ju långt ifrån färdigutvecklad. Vi kan bara se från X-Factor nu så känner jag mig mycket mer bekväm, men det är en lång bit kvar liksom, så att träna. Och hur vårdar man rösten bäst? Jag har läst på så sjukt mycket om det här nu. Precis innan ett framträdande, inga mejeriprodukter, för det klaggar ihop, och inget socker. Och sen att man verkligen varje dag kör sångövningar, så att man bygger upp musklerna här. Och skiva, är det på gång? Alltså så här är det, jag har ju varit i studion de senaste dagarna och skrivit många låtar som känns jättebra. Och hur, jag har en singel på gång nu. Och sen om vi släpper en EP eller ett album, det vet jag inte riktigt. Men många låtar finns nu och det kommer fler, så att vi får se. Man gör inte så mycket skivor i och för sig nu för tiden. Det är mycket EP och det är mycket singlar. Ja, men jag vill göra en skiva. Men jag är perfektionist. Så att det får ta den tid det tar för att det ska bli grymt. Sen så, det kommer ny musik under tiden. Nu är det bara, no stopping here. Nu kör vi. Rakt in i kaklet. Jag måste bara fråga dig till sist. Har du någon förebild själv? Vem har du sett upp till? Ja. När jag var 9 så var jag tror jag var 9 så var jag på hennes konsert i Stockholm. Och du vet så här, skitdåliga platser i Globen, satt högst upp och bara vinkade och grät så här. Jag bara, det där ska jag göra, hon ser mig, du vet så här. Så sen den dagen så har det varit så här, jag har alltid velat sjunga liksom, men verkligen så här, shit, det här är det jag vill göra. Men det kanske blir så att det slutar med att någon liten tjej sitter högt upp i Globen, vinkar och gråter och så står du på scenen. Ja, det skulle vara helt fantastiskt. Då hoppas vi på det, lycka till. Tack så jättemycket. Tack. Vad vore Lotta på Liseberg om inte med 2 stycken fruktansvärt duktiga körtjejer, Ninni och Anna? Hur gick det här? Ja, men jag tyckte det gick bra. Alltså, det är ju så himla mycket varje vecka. Man har massa olika typer av musik hela tiden. Så att man bara kör och kör och så vet man egentligen inte hur det har gått. Så att vi får ju veta det imorgon när vi lyssnar själva. Så att, jag får fråga dig, gick det bra? Det gick jättebra. Idag fick ni verkligen mycket utrymme också. Ja, verkligen. Det var superroligt. Både ett pausnummer och en egen låt i programmet. Fantastiskt roligt. Sen fångar vi en grej på film, jag vet inte om jag ska säga det, men vi kan ta det sen. Ja. Vi har det på film. Vad gjorde min lilla vurpa? Hur gick det med knät? Nej, men det gick bra, jag har ett litet skrapsår bara, men det bjuder jag på. Det gick faktiskt jättebra. Jag gick ner för hela trappan, så är det som en liten avsats till, och jag tittar ju inte ner, jag tittar ju på publiken som är så härlig. Så den missar jag, men det gick bra. Nej, jag bara såg drutt. Alltså, du bara försvann. Så men de flesta fångade inte på film, va? Det var väl bara... Eller? Nej. Ja, men bara du inte skadade dig. Nej, det gick bra. Verkligen. Hur förbereder man sig för Lotta på Liseberg? Ja, man lyssnar på de låtar som ska framföras. Och vi är ju med på princip alla låtar. Så att man lyssnar och pluggar och vi skriver lite egna arr och sådär. Så vi är så förberedda som möjligt. Och vad gör ni när ni inte är på Lotta på Liseberg, för de som inte vet?
Oj, ja, sjunger oftast, fast då i ett annat sammanhang. Jag är utbildad musikalartist, så jag jobbar ganska mycket med det. Imiterar Carola lite då och då? Ja, hon får komma fram och, som gubben i lådan på fester och företagskalas och sådär. Så att, ja, och andra show, mycket dinner shows med olika andra artister och sjunger. Och, ja, så det är ju det man gör, va? Då får jag passa på så här live. Vi gör även event i Exclusive Magazine, så ni är välkomna 3 oktober till Elite Park Hotel på en slagerkväll. Ja, det gör vi väldigt gärna. Ja. Står någon här och smeker med huvudet av Samir här. Ja, jag har blivit smekt i huvudet av Samir. Men 3 oktober på Elite Hotel. Är ni jättevälkomna. Göteborg. Ja, visst. Lite slager. Björn Starin kommer vara konferensier, skådespelaren. Ja. Barbados, Timotej och Moderna Tider. Ja. Så vi kanske kan prata om någonting om ni skulle vilja vara med och köra där lite. Carola kanske skulle kunna öppna den här slagerkvällen. Men det talar vi om när kameran har tänkt av. Men jag säger lycka till i nästa program, så kanske vi ses då. Ja, tack så tusen mycket. Tack så mycket. Hejdå.